33-32 eller 53-41 eller 53-26. Jakob vill visa sin chef att antalet besökare på företagets hemsida har ökat efter den senaste reklamkampanjen. Vilket av diagrammen, A eller B, tror du han väljer? Förklara varför. Är det något av diagrammen vilseledande? Så ser ni här, två. Diagram A och diagram B. Som ni ser är att från 0 till 500, det är exakt lika långt som från 500 till 1000. Och 1000 och fortsätter man. Det är rätt gradering. Det samma här också. Det är två. Som ni ser kanske. Det är två stycken. Det är två avstånd mellan 0 till januari, februari och mars. Och då. Och det är samma sak här också. Det är rätt gradering här också. Rätt gradering där. Så jag kan inte se någonting fel i det. Jag vill imponera. Om jag vill imponera på min chef så jag skulle vilja diagram A, därför det ser lite mer än diagram B. Det ser att ökningen är högre. Man skulle kunna lite blygare om man säger så om man vill. Skulle man kunna göra fyra hack istället emellan. Så att man ser lite spridning lite här. Istället av det nästa skulle vara 1, 2, 3, 4, nästa där. Och det nästa skulle vara 1, 2, 1, 2, 3, 4, någonstans här kanske. Eller, ja, precis så. Så åtminstone när man ser att det är har ägat på det sättet. Ja, det beror på kanske. Men jag skulle välja A. Här är lite tråkigt på något sätt. Man skulle kunna gjort med 1000 istället. Så det blir lite lättare och lite tajtare här. Januari, februari, mars. I det grannet. Men. Det är olika sätt. Men han har gjort rätt. Alltså Jakob har gjort rätt. Det är inget fel med diagrammet.